kommer att ske efter att vi har de här utredningarna klara. Som Therese påpekar, antalet läkemedel för sällsynta sjukdomar och specifikt för blödarsjuka har ökat. Kostnaderna har ökat ännu mer. Vi kommer kanske att få höra lite om det. Och vi har lite utmaningar framför oss. Det förstår vi som förbund också. Myndigheterna betonar ju vikten av att hålla rimliga kostnader och att behålla de vårdinsatser som vi har i övrigt. Så vi har ju här Anna Al-Assad från TLV, Tandvårds- och läkemedelsregleringsverket. Säger man så? Nej. Tandvårds- och läkemedels... Förmånsverket. Eller man kan också säga TLV, så kan man göra det lite enklare Jag för sig. tänkte komma undan med TLV, men det är bra. Det var ambitiöst. Och vi har Åsa Derolf från NT-rådet. Så vi ska starta med Anna. Du har ju nämligen gett ut ett par rapporter, eller TLV har gjort. Därefter så kommer Åsa att få berätta om NT-rådets arbete. Men vi börjar med dig, Anna. Tack. Tack ska du ha, Anders, och tack för inbjudan till det här panelsamtalet. Nu ska jag försöka bilder här. Så att... ska jag kika. Så där. Så en liten koll då bara att ni ser mina bilder nu. Och då har fått önskemål om att jag ska presentera en sammanfattning. Det blir en kort sammanfattning om några av de viktigaste slutsatserna i ett par av våra nyligen rapporterade regeringsuppdrag som handlar då om att utveckla hälsoekonomiska metoder och processer för pris och subvention av läkemedel och som i sin tur då också påverkar tillgänglighet till läkemedel. Men innan jag går in på det så tänkte jag passa på att berätta lite om hur TLV jobbar idag och hur vi specifikt jobbar med hälsoekonomiska utvärderingar då, och värderingar av läkemedel. TLV har en vision som lyder mesta möjliga hälsa för skattepengarna. Jag skulle säga att det är en vägleder allt vårt arbete som vi gör. Och utgångspunkten på det här är ju att våra gemensamma offentliga resurser för läkemedel och tandvård, de är inte obegränsade. Vi måste fundera på hur vi fördelar de resurserna och använder de resurserna på bästa sätt så att vi får just mest möjlig hälsa på skattepengarna. Och det här gör vi bland annat genom att göra hälsoekonomiska utvärderingar där vi väger då nytta eller hälsovinst mot kostnader och utifrån det då fattar beslut om vilken kostnad då som är rimlig i förhållande till en viss nytta. Idag så använder vi något som heter värdebaserad prissättningsmodell i Sverige och det betyder att en behandling som ger en stor hälsovinst den tillåts också att kosta mer. Så man accepterar ett högre pris för en behandling som kommer med stor nytta. Och det är också så att de med svåra sjukdom, ett svårt sjukdomstillstånd, det tillåts, en behandling för det tillåts kosta mer än en behandling som är för ett rimligare, eller inte rimligare, utan ett lägre eller mer lägre sjukdomstillstånd, eller så en lägre svårighetsgrad. Som sagt, på grund det här vägleder våra hälsoekonomiska värderingar och de används dels då som underlag för våra pris- och subventionsbeslut för läkemedel och vissa medicintekniska produkter. Och det kan också vara vägledande för beslutsfattare inom hälso- och sjukvården och det i grund och botten kan man säga att det hjälper oss att prioritera mellan olika vårdinsatser. Åsa kommer snart berätta om NT-rådets arbete som ju på regionsidan då. Men bara lite kort då om hur de olika processer som det ser ut idag i Sverige för dels för läkemedel som förskrivs på recept och som omfattas av det så kallade läkemedelsförmånssystemet då och de läkemedel som förskrivs på rekvisition. Och för de läkemedel som förskrivs på recept då så ansöker företag till TLV om och då
för att ett läkemedel ska ingå då i förmånerna. Då och då så visar man på hälsovinsterna med det specifika läkemedlet och sen också så ansöker man om ett visst pris då som man hävdar att man vill ha för läkemedlet. TLV gör en hälsoekonomisk utvärdering baserat på det här underlaget och sen fattar ett beslut då om pris och subvention. Och i vissa fall då så genomförs så kallade trepartsöverläggningar mellan regionerna och företag för de här produkterna som TLV gör en hälsoekonomisk utvärdering för. Och en sån överläggning kan resultera i en sidoöverenskommelse eller ett avtal om läkemedlet som ofta innebär att det sänker kostnaderna för användning av läkemedlet som gör då, sen i sin tur då blir ett underlag för TLV som gör att vi kan tycka eller bedöma då att priset eller kostnaden för läkemedlet är rimligt. Och även för läkemedel som förskrivs på rekvisition gör TLV ibland en hälsoekonomisk utvärdering, men det sker i motsats då med att företaget ansöker som vi gör för receptläkemedel så är det sker de läkemedel som ges på rekvisition utifrån att NT-rådet efterfrågar en hälsoekonomisk utvärdering från TLV. Och den här hälsoekonomiska utvärderingen sen ligger sen till grund för NT-rådets beslut om rekommendation om användning och även till eventuell förhandling med företaget. Men tillbaka till förmånsläkemedel och lite bara för att ge en uppfattning om hur mycket vi betalar för förmånsläkemedlen idag. Och det här är en kurva som ni ser beskriver kostnadsutvecklingen för läkemedel inom förmånerna de senaste dryga 10 åren. Och 2023 ser ni så kostnaden var totalkostnaden för läkemedel inom förmånerna drygt 42 miljarder kronor. Och det ni ser också att det har varit en liksom ständigt uppåtgående trend här. Och bara under senaste året, under 2023, då, så var det en kostnadsökning på 4 miljarder kronor, eller 11%. Sen en del av det här utgörs av egenavgifter som patienterna själva betalar för, men det är ungefär 7-8 miljarder. Men som sagt, bara för att man ska få en ungefärlig uppfattning om vad vi betalar för läkemedel. Ja, så de här två rapporterna som ni ser en bild på här är ett exempel på rapporter som vi TLV har redovisat till regeringen det senaste året, eller senaste halvåret ska jag säga. Och där den ena handlar om sällsynta hälsotillstånd och hur tillgången till de här läkemedlen kan stärkas. Och den andra handlar om precisionsmedicin och ATMP, genocellterapier, och bland annat om hur betalningsmodeller kan användas för de typerna av läkemedel. Så jag tänkte berätta lite kort om de här två och lite av vad huvuddragen var i de redovisningarna. Och det här uppdraget som handlar om läkemedel vid sällsynta tillstånd var ett uppdrag som vi fick då. Då det vi skulle göra var att vi skulle analysera olika handlingsvägar eller tillvägagångssätt då, som skulle utveckla tillgången till läkemedel för behandling av sällsynta sjukdomar och ge förslag då på hur detta kan göras. Och vi fick i vårt uppdrag stod det också att de förslag som vi gav inte fick bidra på konsekvenserna att totalkostnaderna för läkemedlen skulle öka. Målsättningen var ju då att stärka tillgängligheten till läkemedel för behandling av sällsynta tillstånd. Och en annan målsättning vi satte upp var att det skulle stärka en långsiktigt hållbar prissättning av läkemedel. Vilket ju då innebär att vi får en god tillgång till läkemedel till rimliga kostnader för såväl vanliga som ovanliga sjukdomar. Och vad handlar det här om dem? Jo, men egentligen om man bara vill stärka tillgång till läkemedel eller vissa typer av läkemedel, då kan man väl bara säga egentligen att man kan acceptera ett högre pris. Men det man riskerar då är ju att vi, nu skulle vi i en ände så kan det få konsekvenser i andra änden och då kan det ju man till exempel riskera att man får undanträngningseffekter, att man betalar så pass mycket till en viss typ av för en viss typ av läkemedel för en viss typ av sjukdomsområde som gör att det sker på bekostnad av ett annat sjukdomsområde. Och det vill vi undvika. Det vi gjorde inom ramen för det här utredningen var att vi gjorde en kartläggning av tidigare subventionsbeslut för framför allt då för läkemedel för
som behandlar då sällsynta hälsotillstånd. Och den här kartläggningen låg sedan till grund för de förslag vi sedan gav då, och hjälpte oss i vår konsekvensanalys. Vi gav ett antal förslag på åtgärder, både sådana som kan genomföras inom dagens system och sådana som kräver en större förändring av systemet och som därmed kan, om man nu väljer att genomföra det då, att de har ett längre tidsperspektiv. Och det vi föreslog skulle genomföras då inom dagens system var att vi som myndighet ska acceptera en högre kostnad i relation till nyttan för vissa läkemedel vid mycket sällsynta hälsotillstånd. Och samtidigt då att kostnaden i relation till nyttan bör vara lägre om läkemedlet används i ett mycket vanligt tillstånd eller har stort försäljningsvärde. Det vill säga att man liksom lite balanserar om liksom det här tröskelvärdet då för att vad vi lägger pengar på eller vad vi prioriterar i förhållande till annat. Och vi föreslog också att den processen vi har idag för ärendehandläggning, förhandlingar och förmånsläkemedel utvecklas. Vi konstaterar att vi har bra processer som tjänar oss väl idag och som i stort fungerar väldigt väl. Och att de ändå liksom, de fungerar bra som en grund, men att vi också kan utveckla dem och skruva lite här och där för att de ska fungera ännu bättre. Och sen föreslog vi också en utredning av en mer genomgripande förändring av systemet för prissättning och subvention av läkemedel. Just det. Och sen jättekort bara om den här andra rapporten som vi skrev som handlar då om precisionsmedicin i ATMP och betalningsmodeller. Och det är egentligen den tredje raden av uppdrag och också då rapporter som vi har där vi har redovisat hur vi ser på hur hälsoekonomiska metoder för precisionsmedicin kan utvecklas och även hur användning av betalningsmodeller för gencellterapi kan användas och varför vi ser på det. Och i den här utredningen fokuserar vi på fyra områden. En handlar om vad vi vet idag om varaktighet effekt av olika ATMP och om man kan dra några generella slutsatser om hur länge effekten av de här läkemedlen sitter i. Och att om det sen kan användas för att minska osäkerheter i TLVs hälsoekonomiska värderingar. Hur TLV kan genom vidare regiongemensamma arbetet avseende förhandling och betalningsmodeller för klinikläkemedel, hur möjligheten till uppföljning kan utvecklas samt hur vi kan utveckla processen för utvärdering av dyra läkemedel som används i kombinationer. Så nu avslutar jag. Jag tror att jag drog över lite. Det var mina 5-6 minuter, men jag lämnar i alla fall av det. Ingen fara, ingen fara. Jag tyckte det var bra att få en överblick över båda rapporterna. Ni jobbar ju för att vi ska få mycket hälsa för skattemedlen. Och det är skönt att se att det kommer fram. Jag tänker starta med en ganska svår fråga. Det är tydligt att ni vill utveckla era arbetssätt och bland annat de hälsoekonomiska utvärderingarna och hur vi ska få in de här nya behandlingarna. Och ni har ju åtgärder som är föreslagna. Och jag noterar särskilt det här med att vi är lite privilegierade då som får acceptans för en högre kostnad för våra sällsynta diagnoser då. Men har ni bedömningsgrunder för de här rimliga kostnaderna? Tycker ni att den här rapporten täcker precis det som behövs för att kunna göra bra bedömningar? Eller finns det fortsatt arbete? Ja, nej men det är så där att nu har vi ju då utrett och analyserat och knäckt fram ett antal förslag här som vi då absolut står bakom och som vi ser är rimliga och också genomförbara och också som får konsekvenser som går att hantera liksom på något vis eller som är rimliga att hantera. Så att det känner vi oss helt trygga med. Men sen då, eller och sen ska jag säga, sen handlar det om, sen ska man ju hitta sätt att verkligen genomföra det här och implementera de här förändringarna. Och det är det vi sitter och det arbetet kvar och det är det som tar vid nu. Vi har ju varit tydliga med i vår redovisning till Regeringskansliet att vi behöver resurser för att fortsätta jobba med det här och verkligen sätta fart liksom, med det här utvecklingsarbetet. Men det finns ett antal liksom, frågetecken som behöver redas ut. Man behöver liksom, verkligen grotta in sig för att kunna i enskilda ärenden också förstå liksom hur vi ska kunna genomföra det här så det blir liksom
ett robust system för utvärdering av de här. Ja, jag förstår, jag förstår. Bra idéer, men det krävs folk för att genomföra också. Jag förstår. Jag har en fråga Ja. där kring det här med mycket sällsynta hälsotillstånd. Hur definierar ni det? För i rapporten så låter det som att ni vill försöka stärka den typen av grupp. Vad säger man är en mycket sällsynt hälsotillstånd? Ja, men det är en jättebra fråga. Och det finns ju begrepp för dels hur särläkemedel då, och det är egentligen var det 5 på 1000 någonting. Så det är ju relativt många patienter kan man säga, eller läkemedel som vänder sig till relativt stora grupper av patienter. Om man jämför med det som vi föreslår, där vi ser att det kanske är så där mellan upp till 100 patienter i Sverige. Vi har inte gått in på att definiera liksom, exakt vad ett mycket sällsynt hälsotillstånd är. Men det vi har gjort är att vi har i den här kartläggningen så gick vi tillbaka och tittade på alla de beslut vi har fattat. Och det vi såg där var att de som vände sig till väldigt små patientgrupper, eller patientgrupper med få patienter, ska jag säga. De fick som lite lägre utsträckning, fick ett positivt förmånsbeslut. Och det var det som gjorde att vi liksom borrade vidare lite i det. Och sen kan man också utifrån en hälsoekonomisk argumentation se liksom också hur, vilket, man kan utifrån det liksom hävda att företag som tar fram läkemedel som vänder sig till just där det är väldigt få patienter som anmäler eller använder, att där finns det skäl liksom också att de ska få ta ett högre pris liksom också, eftersom deras produktionskostnader är så pass höga i förhållande till vad de sen får in, eftersom det är så få patienter som använder dem. Men att den gränsen går absolut inte vid liksom 5000 patienter i Sverige, utan ett sådant resonemang håller bara som för ungefär under 100 patienter i Sverige. Så att vi liksom ger oss inte in på att definiera exakt, men utan mer för ett resonemang om utifrån lite olika håll, liksom vilka typer av läkemedel och situationer vi ser som behöver stärkas i förhållande till det vi gör idag. Det vi vill bara säga just nu är ju att så fort EMA, som är en organisation i Europa som godkänner behandling, vård och behandling, när den har satt sin okej-stämpel, jag tänker det finns kanske någon som inte vet det, så är medicinen tillgänglig för patienten. Sen är det upp till varje företag att i var sitt land man då vill sälja det här preparatet, att fråga myndigheten om man vill komma in i det här då läkemedelsförmånen som är vårt högkostnadskort. Och det kan ju vara faktiskt så att företag väljer att inte gå in med sin behandling i Sverige. Vi vill bara lyfta upp den frågan. Jag tänker faktiskt låta Åsa komma in här så och berätta lite mer vad NT-rådet är. Rådet för nya terapier heter ni väl? Ja, precis, det stämmer. Och precis som Anna berättade om TLV, vi har ju många likheter med TLV-arbetet. Vi vill ju också ha läkemedel till rimliga priser och vår ambition är väldigt likartad. Den heter rättvis och jämlik tillgång till nya läkemedel genom effektiv användning av våra gemensamma resurser. Så att det är egentligen i samma anda förstås, därför att vi jobbar ju mot samma mål, att tillgängliggöra läkemedel och att vi använder våra resurser tillsammans. Sen har vi ju då ett lite annat uppdrag och jag ska visa en bild här nu då hur vi jobbar mer övergripande. Ska vi se här om jag lyckas dela på rätt sätt här. Så där kanske. Och det här är då en översiktsbild hur vi jobbar i NT-rådet för att värdera läkemedel. Och jag kommer in på det med EMA-godkännandet som du nämnde alldeles nyss här också, Therese. Vi håller på med horisontspaning. Det betyder att vi har en grupp personer som jobbar nationellt och tittar vad är på gång avseende nya läkemedel. Vad är det som är på gång i studier? Vad får vi för signaler från företagen? Det finns ett antal databaser man skannar av. Och utifrån de läkemedlen som verkar vara på gång så tittar man vad verkar intressant här. Finns det läkemedel som vi tror kommer bli någonting. Som ni säkert känner till så sker det ju väldigt mycket forskning och det är inte alltid läkemedlet liksom visar den effekt som man kanske trodde, utan en del faller bort på vägen. Så man försöker hitta
ett urval här av läkemedel som man tycker är intressanta och som man också tycker verkar vara kliniskt relevanta, det vill säga att det här efterfrågas av vården. På de läkemedlen så skriver man sen då i nästa steg det vi kallar för en bedömningsrapport eller tidig bedömningsrapport. Den går sedan ut till kliniska experter i landet som gör en bedömning av det här läkemedlet. Och de rapporterna går sedan då ut till alla regioner som läser de här och på varje region tar då ställning till, tycker vi att det här är ett läkemedel där det finns skäl att vi samverkar nationellt för att få ett ordnat införande? Och det är ofta om vi ser att det här är en helt ny form av behandling, den verkar kostsam. Förstås så går alla genterapier den här vägen, för det är så pass nya principer och även det man kallar att en del mycket cancerbehandlingar blir det också förstås. Och då tar vi det beslutet och det gör vi faktiskt då innan det här marknadsgodkännandet av EMA kommer, därför att vi var ute i god tid och veta vad som är på gång. Och precis som du sa, så fort EMAs godkännande kommer så finns läkemedlen. De är godkända, men det EMA har värderat det är ju om läkemedlet har effekt, om det har och vad det har för biverkningar. De har alltså bedömt att nyttan med läkemedlet är större än riskerna. Men de har inte bedömt om läkemedlet är bättre än annat som redan finns på marknaden. De har inte bedömt är kostnaden som företaget vill ha eller priset, är det rimligt? Och det är därför vi kommer in sen för att ta ställning till vilken plats i terapin ska det här ha i Sverige? Vi kanske redan har en lika bra behandling som inte kostar lika mycket. Då finns det inte särskilt starka skäl att införa läkemedlet. För att göra de här bedömningarna så tar vi då hjälp av TLV, det som kallas för klinikläkemedelsuppdraget. Så att det är TLV som då gör våra hälsoekonomiska analyser som vi sedan då tar ställning till NT-rådet. Och utifrån dem så inleder vi sedan då en dialog med företaget, därför att ofta så är priset som de sätter för högt. Men efter en förhandling kan man oftast landa i någonting som vi tycker att men det här är en rimlig kostnad, det här tycker regionen att vi kan stå för. Då tar vi fram en rekommendation, läkemedlet införs och sista delen är inte minst viktig på något sätt, det handlar om uppföljning. För vi vill ju förstås veta hur används läkemedlet, har det den effekten som vi har tänkt oss, får vi det för pengarna så att säga som vi förväntade oss eller hur ska vi göra i nästa avtal? Så det här är egentligen den processen vi har. Och precis som Anna nämnde så vad det gäller vad vi är beredda att betala så är vi då beredda att betala mer för sjukdomar som är allvarliga, hög svårighetsgrad. Vi väger också in sällsynthet i viss mån. Samtidigt så är det också så att det faktiskt är så att sällsynta läkemedel via särläkemedelslagstiftningen har en del fördelar redan. De behöver inte gå igenom lika omfattande processer av EMA just för att underlätta deras processer. Så att de har redan lite fördelar där. Så vi tittar på hur stor effekten är, svårighetsgraden och också hur hög säkerhet har vi i underlaget som vi får? Kan vi lita på de data som finns? Så det är egentligen NT-rådets process hur vi bedömer läkemedel. Tack. Och jag ska också tacka för att jag också fick komma hit. Jag tycker det är jättebra, som Anna kanske sa här i början, att vi får vara med båda två. För vi har många likheter, men vi har också lite olika uppdrag i det hela. Ja, bra. Tack Åsa för din fina genomgång här. Du får jättegärna stänga din skärm så att vi syns här. Vad bra. Det jag tänker mycket på är egentligen vilka är era uppdragsgivare och varför skapar man inte rådet? Ja, vi verkar ju inom det som kallas för regionernas samverkan, samverkansmodell för läkemedel. Så att det är egentligen regionerna som är våra uppdragsgivare. Rent formellt så finns det också nu då, den nationella kunskapsstyrningen. Där finns det en nationell samverkansgrupp för läkemedel som består av hälso- och sjukvårdsdirektörer från sjukvårdsregionerna, alltså 6 stycken. Och det är de vi så att säga, rapporterar till. Det är de som fastställer vad vi har för budgetramar för att sen betala regionerna i sin tur in pengar för vårt arbete. Men i principen så är det regionernas uppdrag, så att säga. Och bakgrunden till att vi bildades, det var ju att det började komma fler och fler riktigt dyra läkemedel. För det har varit en fantastisk utveckling på läkemedelssidan. Nu pratar vi ibland som att det är ett stort
problem med kostnaden och så, men framförallt har det ju varit till väldigt stor nytta. Men man såg också att vi behöver tillsammans titta på hur inför vi det här i Sverige så att vi inte får ojämlik vård och så att vi använder våra resurser på ett bra sätt. Ställa en fråga. Läkemedelsnämnden, vem tillsätter Läkemedelsnämnden? Det är Du nog det tänker andra. på TLVs nämnd nu, eller? Ja, precis, för det är det du tänker på, eller hur? Exakt. Ja, nej, men det är regeringen som utser ledamöter i läkemedels eller i nämnden, ja, precis, i TLVs nämnd. Och vi har ju en nämnd för läkemedel och en nämnd för tandvård. Ja, för de kommer ju som en ytterligare beslutsfattare här. Absolut, absolut. Om vi går tillbaka till dig, Eva. Åsa. Åsa. Till en trött idag. När ni en till att ta fram en rekommendation. Hur ofta händer det att ni inte rekommenderar en behandling? Jag vågar faktiskt inte ge någon så här procentsiffra, men för det mesta så lyckas vi komma till en förhandling så att vi får till ett bra resultat, men det gör vi inte alltid. Det vi i princip alltid gör det är att vi tar fram det vi kallar en avvaktarrekommendation, det vill säga när EMA har godkänt läkemedlet och det finns så skriver vi att man ska avvakta med införandet tills vi har gjort våra analyser. Så att det första steget är i princip alltid ett nej när vi väl har den här samverkansbiten. Men det betyder ju inte att det blir ett nej sen, utan det betyder bara att vi är i en process att utvärdera det här. Men jag vågar inte ge någon exakt procentsiffra, men det blir betydligt fler ja-rekommendationer än nej-rekommendationer. Sen de här som är mer positiva, de kan ju antingen då vara bör, det vill säga att här har vi starkt stöd för att det ska införas. Då kallar vi det för en bör-rekommendation. Det finns också kan-rekommendationer. Då är stödet inte lika starkt. Då ser vi att det här kan man använda, men det finns också andra läkemedel. Så där är vi inte lika styrande, eller vad man ska säga. Måste ju nämna att vi som grupp är väldigt tacksamma över den snabba processen kring hepatit C-behandling som genomfördes 2015. Alltså snarare före då, för den kom ju 2015. Så... Ja, och det var ett av de första, det var långt före min tid, men det var ett av de första liksom arbetena man fick göra och en av upprinnelserna till att det behövdes ju. Absolut. Ja, Therese. Ja, men jag tänker så här att Enterådet är ju en liten grupp. Hur kan ni säkerställa er kompetens? För jag tänker att ni har ingen idag som har kompetens inom hemofili, Fosbillebrandsfaktor eller koagulation och hematologi om vi säger så, i och med att vi rör oss in den gruppen, både med ITP och Fosbillebrand och hemofili och andra blödningsrubbningar. Hur kan ni säkerställa att ni vet vad ni pratar om när ni säger ja eller nej till olika typer av terapier? Ja, men dels har vi ju då väldigt genomarbetade underlag från TLV där man ju har värderat nyttan i relation till andra terapier och där TLV i sin tur tar in kliniska experter. Sen är det klart att vi i vår tur sen kan behöva bolla de här underlagen så att vi bjuder ofta in kliniska experter. Till exempel nu när vi har genterapier på gång kring hemofili så har vi bollat med koagulationsexperter från de tre stora centra här i Sverige för att få deras bild av hur de ser på läkemedlet och vad man har för effekter. I vissa fall har vi också dialog med Läkemedelsverket, för de sitter också på mycket information och är väldigt, väldigt pålästa. Så att där vi inte kan själva så tar vi hjälp från de som ser patienterna och som kan mer om tillståndet och behandlingarna som är på gång. Och ofta har varit med i studierna, kanske dessutom har erfarenhet av de här nya läkemedlen. Det vi har glömt att berätta är att ni kan som tittare ställa era frågor i våra frågor och svarchatt, så kommer vi att plocka upp några. Om vi hinner kommer vi att plocka upp några av era frågor också. Ja, det vill jag bara säga också. Vi kommer då säkert att säga olika typer av förkortningar och så. Vi hoppas att det inte blir allt för svårt, men bland annat kommer man kanske säga ATMP eller som man nämner avancerade terapier. Och nu ska jag läsa innantill här. Det inkluderar genterapi och cellterapi. Och syftet är att reparera, ersätta och addera någonting i kroppen. Så att det är avancerad teknik jämfört med som jag kallar då en traditionell behandling. Där man då för in en antingen någon typ av
faktorkoncentrat eller liknande för att då stimulera Ja, processen. det är ju en helt annorlunda typ av behandling jämfört med de vanliga substitutions- eller pillerterapierna kan vi säga. Och det måste ju innebära att ni behöver hitta nya arbetssätt också, både NT-rådet och TLV. Hur känns utmaningen? Är det så? Är det tufft? Jo, men det är det ju. Och det som är svårast med de här, framförallt vad gäller genterapierna, det handlar ju om att hur lång ska vi tro att den här effekten är, så att säga. Vi har ofta korta uppföljningstider. Syftet med behandlingen är ju ofta att den ska vara livslång, och det är ju gärna det som läkemedelsföretaget vill hävda, men de har ju faktiskt inte bevis för att det är så. Och hur ska vi då värdera den effekten? Och det som ofta lyfts är ju, ja men då kan ni väl dela på riskerna på något med någon klok betalningsmodell, och det har vi bollat på många olika sätt, och det har hittills visat sig vara svårare än vad man kanske kan tro, och det har mycket att göra med de här långa tidshorisonterna. Man tänker sig en livslång behandling eller en behandlingseffekt som ska vara över 20 år, så är det inget företag som vill ha betalt efter 20 år när man bevisat att effekten kommer, och regionerna som ska putsa ut med pengar kan inte heller ha skulder till företaget och betala ett antal år efter att man har givit en behandling. Så än så länge när vi diskuterar de här avtalen så har vi det som vi kallar för raka rabatter. Det vill säga att vi får rabatt, vi gör en form av riskdelning utifrån vad vi tycker verkar rimligt. Men det är tilltalande att fortsätta titta på, finns det andra betalningsmodeller? Och det är därför också TLV, jag har ju försökt titta på det här som Anna nämnde lite snabbt där, att vad vet vi om den här hållbarheten i behandlingarna? Och där vet vi ganska lite än så länge. Så där kommer det bli lättare kanske allt eftersom. Och allt eftersom vi lär oss hur alla genterapier är inte heller samma. En del verkar hålla längre än andra och så vidare. Så att vi försöker lära oss om det. Och vi försöker balansera den här riskdelningen mellan oss. Från regionsidan då, som ska stå för kostnaden. Och företagen som vi förstås vill ha betalt för sin produkt. Det har ju funnits olika modeller då, och en modell som skulle tilltala företagen är att man kunde få en större klumpsumma i början och sedan tillämpa någon slags prenumeration så att varje behandling kostar lite mindre. Men hur långt har ni... Ja, förlåt Anders. Känner ni till den modellen? Vet inte om vi har diskuterat den specifikt. Ibland pratar man om olika takkonstruktioner och sånt där också. Kommer man upp i en viss belopp så får man billigare och så vidare. Men det är väldigt svårt med de här klumpsummorna också. Då tycker vi att vi från regionsidan tar en större risk än vad företagen gör ofta. Så som men har ni kommit fram till något sätt att betala den här genterapin? För den är ju verkligen i dörren nu. Alltså, vi har ju en genterapi som är godkänd. Det är ju på spinal muskelatrofi. Den här Zolgensma som är en av världens dyraste behandlingar. Så den där har vi löst med ett avtal. Så den behandlingen är ju igång sedan något år tillbaka. Och hur betalar de? Det är en så kallad rak rabatt. Där kommer vi överens om en procentsats. Så att vi får en viss procentsats i rabatt. Som då inte är kopplad till någon uppföljning eller så. Sen följer vi förstås upp de här patienterna. Hur går det? Så att vi inför nästa avtal som gång kan se. Verkar det rimligt? Håller det vad det lovar hittills? Och så vidare. Men där har vi inte någon avancerad avtalslösning. För vi lyckades inte landa i det den gången. Men du Anna, så har jag en fråga kring det här med, det är som Åsa har pratat om, just det här med genterapi då, framförallt då man inte riktigt kan se hur långt det här fungerar i den utsträckningen. Som du som då TLV och de här hälsoprocesserna och era då utvärderingar, är det ett problem för ett införande av just den här typen av behandlingar när man har så korta studier, och hur lång tid anser ni är en bra studie, både kanske i traditionella behandlingar men framförallt också den här ATMP-behandlingarna? Nej, men egentligen, alltså, hur lång en studie ska vara, den är svår att svara på sådär rakt av, men jag bara backar lite, jag tycker att, men Åsa beskrev det väldigt, det är ju en utmaning med de här, att det är väldigt stora, vi vet väldigt lite om hur länge effekten sitter i, och även om man skulle ha en studie som skulle pågå kanske säg 3, 4, 5 år, vilket ju är ganska länge, så är det ju också en väldigt kort tid om man tänker då att den effekten man förväntar sig är livslång också. Så då där, ja, det är ju fortfarande så att behandlingarna är prissatta från företagen utan förväntan om en väldigt lång effekt.
Och vi då som betalar myndigheter tar ju en stor, eller betalar på betalarsidan tar ju en stor risk om vi skulle betala det priset, för att man vet, det kan vara så att de möter den förväntan som man har på dem, men hög sannolikhet gör i alla fall det inte i alla patienter. Så vi ser ju att själva osäkerheterna kring effekten, det måste liksom kunna gå åt båda håll. Det måste kunna både bli bättre förväntat och sämre förväntat, för då kommer det någonstans ligga, förmodligen kommer det ligga någonstans där mitt emellan också. Då måste man ha en betalning som utifrån den, ja, att det kan gå som sagt åt båda olika håll. För sen en annan utmaning med just ATMP då, om vi stannar vid där, det är ju att de behandlingarna går ju inte att avsluta i och med att man ger dem vid ett tillfälle. Som om man har en annan kontinuerlig vanlig behandling, man får säga sig så, då avslutar man behandlingen och även betalningen i de fall man ser att inte behandlingen har den effekt som man förväntar sig. Men det går ju inte riktigt att göra, så därför måste man fatta beslut liksom både om betalningen måste fattas dels på väldigt lite och väldigt osäkert underlag och också om en väldigt stor summa, om någonting man vet väldigt lite om, så att säga. Ja. Någon form av riskdelning. Företag är väl kanske tänkta att ta den största risken, men trots allt så vill de ändå dela den i någon Jo, mån. men ja, och precis, och där är det ju liksom, det är mycket man kan. Vi har ju landat i våra utredningar att sådana här utfallsbaserade betalningsmodeller är liksom ett sätt att tillgängliggöra, att dela på den där risken då, så i sin tur att man då kan stärka tillgängligheten till de här läkemedlen. Men sen, precis som Åsa lyfter också, så är det ju en rad frågor som dyker upp, liksom en rad utmaningar om man ska använda en sådan modell. Och man måste ha ett utfallsmått som både betalare och företag är helt överens om och som inte går att bestrida, så att säga. Och det utfallsmåttet måste också egentligen slå in under avtalstiden för att man ska veta hur mycket man ska betala. Och man behöver också avtal som då, för att hantera all den här risken eller osäkerheterna, så skulle man behöva ha väldigt långa avtal. Och det någonting som varken företag eller betalare har möjlighet att teckna så långa avtal som de egentligen skulle behöva för att kunna Nej, jag förstår det. lösa Region. hela problemet. Alltså det är en del knixigheter kring det också, men ja, som sagt, tror i alla fall att det är en modell som man ska försöka testa och pröva i alla fall. Gör ni några internationella jämförelser? Jag har fått höra, kan jag säga, att Tyskland är lite mer riskvilligt, att man ställer upp tidigare på genterapier där. Ja, men Tyskland har ju ett helt annat system där man liksom egentligen, där man i princip från början då subventionerar allt i princip, och sen så efter något år då så utvärderar man effekten och då förhandlar om ett pris. Så att de har vänt på det lite, liksom istället för att börja försiktigt så släpper man på allt och så får man dra tillbaka. Men även de kommer börja tänka lite annorlunda, har börjat tänka lite annorlunda kring sitt system också som ju. Men vad gäller just med ATM och betalningsmodeller, där gjorde vi när vi gjorde en av våra första utredningar där om betalningsmodeller och utfallsbaserade betalningsmodeller för ATM, just det, så gjorde vi tittade vi ut lite och se vilka andra länder som har sådana avtal på plats. Det finns ju exempel på det, men det är inte jättevanligt och jätteetablerat, och inte, det är verkligen blandade erfarenheter med den typen av modeller också, hur pass väl, liksom. Dels vad man lyckas komma överens om mellan betalare och företag, och sen också hur man lyckas följa upp utfallen och så också. Så att det är Ja, lite blandade. alla modeller har väl olika fördelar och nackdelar, det förstår jag. Ja, och sen jag kan bara lägga till där, även om vi får viss information kring avtal och kollar hur andra har gjort, så är det mycket av det här som är hemligt, så att säga. Man får inte ta del av hur stor rabatt fick Tyskland eller hur stor rabatt fick Frankrike eller hur la de upp sitt avtal, för det vill ju företagen, de vill ju inte dela den informationen, så att säga. Så att där är vi lite bakbundna med de här jämförelserna och på vilka premisser har man infört läkemedlet, det vet vi sällan, och det är en utmaning i, man skulle ju som sagt gärna vilja veta mer, så att säga, kring de bitarna. Sen samarbetade vi
NT-rådets sida så var vi i Oslo förra veckan, för vi träffar våra liksom systerorganisationer från Danmark och Norge där och bollar. Vi har mycket liknande frågor. Deras system är annorlunda än vårat, men vi har också gemensamma frågor och vi funderar ju på hur kan vi bolla saker med varandra. Och så måste vi göra det på ett riktigt sätt så att vi inte släpper då information som vi har fått till oss på ett sekretessåtagande. Så att det är lite lurigt det där, men man får försöka hitta stöd och bollplank där man kan. Ja, jag förstår, jag förstår. Ja, men det tycker vi också som organisation att det är svårt med den här typen av sekretess. Speciellt när man ska arbeta lite med påverkansarbete eller kanske att fråga hur går det, varför får vi inte tillgång till den här behandlingen både hos företag och myndigheter. Men vårt förbund, vi tror ju stenhårt på en solidarisk läkemedelsfinansierad sjukvård och behandling. Vi förstår ju att det här med den här då genterapin kommer gå att landa på regionen. Det är vad vi tror, men det vet vi inte. Men då är det ju så här att vi strävar att våra medlemmar ska få tillgång till vård och behandling oavsett bostadsort. Och vi är ju nu oroliga då att rika regioner kan ta tillgång till flera olika typer av terapier eller behandlingar och medan då vissa regioner inte kommer kunna ge de här. Så att vi kommer få en tillströmning av inflyttning av sjukvårdspatienter eller sjukvårdsflyktingar eller vad vi kan kalla dem. Men vad tänker ni om det? För vi är ju också lite oroliga kring våra traditionella behandlingar. Just om vi får uttrycka oss traditionella behandlingar, just att kommer den här typen av finansiering av sjukvård, ja men läkemedel att hamna i slutändan? Ja, men där är det lite lurigt och det är en sak som vi behöver fundera på något sätt. Därför att säga att vi skulle införa genterapier och då personerna behöver då inte ta de här vanliga faktorpreparaten. Faktorpreparaten idag går via recept, statlig finansiering, medan en genterapi skulle då vara en regionfinansiering. Så att där blir det ju så att säga en ökad kostnad för regionen och staten har fått en minskad kostnad. Så att det är någonting vi behöver diskutera med i vår samverkan här. Hur löser man det? Sen kan man väl säga att det vi hittills har sett av de här riktigt dyra behandlingarna, då den här Zolgensma som jag nämnde vid SMA då, spinal muskelatrofi, men också de här så kallade CAR-T-behandlingarna vid cancer som också är väldigt dyra. Vi har inte där sett att några regioner avstår från att ge de dyra behandlingarna, utan man följer våra rekommendationer kring detta. Så att hittills har vi inte sett några sådana signaler att man då skulle avstå för att man bor i fel region så att säga, eller att man skulle behöva flytta. Så just det är jag inte så bekymrad för. Men däremot så behöver vi fundera på vad händer då om regionerna får en ökad kostnad? Och det är enklare om besparingen sker på samma ställe så att säga, att läkemedlet då tas från samma pott. Och blir det ju inte rent konkret här. Men jag ser, det ska man behöva, det ska gå att lösa tänker jag. Men vi vet, det är inte helt självklart hur det skulle gå till. Nej, det är lite synd. Jag har förstått att man inte kan använda riktigt den metoden. Men ett företag är ju en investeringsanalys som betraktar det här som en investering som kommer att ge pengar tillbaka på sikt. För vi har en ganska dyr behandling. Och genterapi i längden kan bli billigare. Men jag känner till en hel Om den har lång effekt. Ja, och alltså. Men regionerna har budgetar som gäller 1 år, 2 år i taget och man får inte belasta sig med skulder längre fram. Så det där är ett problem. Men det kanske kunde lyftas som ett förslag till modifiering av lagarna kanske så småningom. Ja, och där har vi det. Där tycker jag att det är bra att vi som då i NT-rådet och samverkansmodellen rapporterar till det här då, den här nationella styrgruppen för läkemedel som består av hälso- och sjukvårdsdirektörer. För då har vi en väldigt bra väg in i personer som sitter på beslut i regionerna. Så vi kan lyfta den här typen av problem till dem. Så det är en väldigt bra väg faktiskt. Då behöver jag byta ämne lite så, för att på sikt i de här rapporterna som du Anna presenterar och även du NT-rådet har väl lite med det, så säger man ju, föreslår ju du NT-rådet att man ska göra en översyn av hela systemet när det gäller prissättning, subventionering av läkemedel och skapa en större förändring och öka tillgängligheten för både vanliga och sällsynta diagnoser.
Och då är det så här, innebär det att vi kan förvänta oss en genomgång eller en omprövning av våra behandlingar årligen? Och då tänker jag så här, faktorkoncentrat och andra typer av preparat. För vi har ju haft 2 till 3 omprövningar redan med våra läkemedel. Så att... Just det. Och jag tror om jag ska, och den översyn, en större översyn av systemet som vi lyfte i vår rapport, och det kanske var lite otydligt från mitt håll, men där ser vi snarare, det är ett meddelande, eller ett budskap till vår uppdragsgivare, att vi ser att nu har vi fått det här uppdraget, vi ska stärka tillgänglighet till läkemedel vid sällsynta tillstånd och samtidigt beakta en långsiktighet i det, att totalkostnaden inte ökar och så vidare. Och det, så har vi lite förslag på hur det kan uppnås, men sen så när man börjar krafsa på det där så ser man liksom att det är vissa strukturer, organisatoriska strukturer i vårt system som ger vissa begränsningar. Till exempel det här med att vi har parallella system för receptrekvisitionsläkemedel, och det behöver inte vara något problem i sig, liksom också, men i vissa situationer kan det skapa vissa utmaningar, till exempel att det är för samma patientgrupp eller terapiområden. Så vissa läkemedel går inom förmånssystemet och vissa går igenom rekvisitionssystemet, och det kan skapa lite snedbalans på vissa håll. Och sen en annan aspekt är det här med att vi ser att förhandlingar kring sådana här avtal, att vi från vårt håll, från vårt innehållshåll, ser att det är kan vara ett väldigt bra sätt att komma framåt, liksom, i att få en god tillgänglighet till både nya och äldre läkemedel till en rimlig kostnad. Men det bygger på att regionerna har liksom kapacitet och incitament för att genomföra den typen av förhandlingar också. Så att det finns liksom i vissa delar som det glappar liksom i systemet i stort, så att säga. Om man vill komma åt dem så behöver man, liksom, då behöver man ta ett steg tillbaka och göra en större översyn. Så det var det liksom vi ville signalera liksom med det. Men sen vad gäller just omprövningar som jag tror du syftar på också, som vi då haft dels ett par omprövningar för faktor 8-preparat och någon för även faktor 9-preparat. Den typen av omprövningar då av hela terapiområden för de sådana läkemedel som redan ingår i förmånerna, det har TLV i vårt liksom, jag ska säga, vårt grunduppdrag att vi ska genomföra, att vi ska liksom säkerställa rimlig kostnad för läkemedel genom hela livscykeln. Och om vi ser då, om vi har indikationer på att vissa läkemedel eller läkemedelsområden kostar mer än vad som är skäligt då, så kan vi öppna den här typen av omprövningar och ompröva då, och liksom egentligen gå tillbaka till tidigare beslut och då fatta ett nytt beslut. Och det var det vi gjorde för de produkterna där. Men som svar på din fråga om vi ska räkna med att det kommer ske regelbundet för de här omprövningarna eller för de här områdena, det går inte riktigt att svara på just nu, men vi kan väl se att vi har gjort de omprövningarna på de här områdena, och de bidrog ju till en ganska kraftigt sänkta kostnader på de här områdena. Mycket tack vare också att regionerna tecknade avtal för de här produkterna, och också att man har en god, liksom, att man har en följsamhet till inom regionerna att använda de produkter då med högst kostnadseffektivitet eller med lägst pris då, och välja dem i första hand, samtidigt som alla produkterna ändå finns kvar inom förmånerna, så att alla finns tillgängliga för de patienterna som inte kan ta kanske det som har lägst pris då, utan att man kan använda någon av de andra produkterna. Så att det är väl lite framgångssaga när det gäller de områdena, att vi har lyckats både att samverka och också att kostnaderna har sänkts, och samtidigt som vi att det finns en god tillgänglighet till de här behandlingarna för patienterna. Jag har ju blödarsjuka själv. Jag har typ A och går på behandling. Tar var tredje dag för övrigt. Men jag har ju kunnat följa utvecklingen av behandlingen genom åren. Och jag kan säga att dels tack vare konkurrens mellan företagen så har det ju kommit fram nya och enklare och bättre behandlingar hela tiden. Dels är det faktiskt idag inte dyrare än när jag var 15. I alla fall inte i kostnadsprisindexet. Jag brukar säga att jag kostade som en villa i Djursholm när jag var barn, men det gör jag inte längre per år. Men om vi nu inför genterapi
Finns det då en risk att man kommer att sluta titta på förbättringar utav behandlingar och så där? För det är trots allt så att alla kan inte ta genterapi. Finns det en risk att gamla eller andra nya metoder försvinner Det ut är ur? egentligen en fråga till industrin, tänker jag. En jättebra fråga, men också att det, vad man, hur man väljer att forska på och forska fram. Tänker jag. Jag vet inte om Åsa vill. Nej, men det är som sagt, det är svårt att svara på från vårt håll, men vi ser att det kommer ju andra preparat också. Det kommer ju läkemedel som man kan ge, som man inte behöver ge lika ofta och har andra verkningsmekanismer, att de inte är direkta faktorersättningar utan angriper på andra sätt via liksom att de liknar snarare de här molekylerna och överbrygger. Så att det sker ju en väldigt stor utveckling. Jag tror också att det är väl egentligen, även om genterapierna på många sätt är lovande, så vet ju inte varken, företagen vet ju faktiskt inte heller, är det det som kommer hålla? Och som du säger, alla kan inte ta det. Det är ganska strikt vad du ska kunna göra som patient. Du ska liksom leva, kanske måste leva på ett visst sätt under en viss period, och det kanske inte funkar för alla. Och barn till exempel, vad jag förstår, ska inte ha det, men jag kommer inte riktigt ihåg vad åldersgränsen var nu. Men så det finns ju hela tiden grupper som där de inte kommer vara lämpliga, så att de andra läkemedlen finns det definitivt ett behov av. Ja, och själv att titta på. Ja. Nu kom det en fråga på chatten som jag tänkte ta här. Anonym. Jag är nyfiken på hur Anna och Åsa tänker kring diskonteringen av framtida hälsoeffekter för genterapier. Om man tror att effekten håller i sig så kommer ändå framtida hälsovinster att diskonteras bort medan kostnaderna får fullt genomslag. Och det här var lite grann av samma fråga som vi redan har tagit. Men just det här med diskonteringen, hur funkar det? Ja, hur det funkar det. Det är då en fel person här. Det var en hälsoekonom som ska förklara det i detalj. Men vi har tittat på diskontering, hur man diskonterar både för hälsovinster och kostnaden har ju betydelse för vad man landar i, liksom, i sin hälsoekonomiska värdering. Och där vi blandar annat då inom ramen för det här uppdraget med sällsynta tillstånd. Så har vi gått igenom tidigare ärenden för att se liksom hur en ändrad, om man skulle skruva på diskonteringsräntan där och vad det skulle få för betydelse i utfallet. Så liksom, det skulle inte, om man skulle ändra den så skulle det inte ge liksom så stora, skulle inte få så stora skillnader liksom för de flesta på läkemedel där som vi tittade på där. Så det skulle inte lösa problemet om man säger så. För de läkemedlen. Men däremot med det sagt så kan det ändå finnas skäl att titta över hur diskonteringen görs idag för att se om den borde göras på ett annat sätt. Så där har vi det är ett av våra spår som vi har inom vårt utvecklingsarbete nu också på myndigheten och kika vidare på det. Ja. Så sen exakt hur det liksom slår för genterapier och så det har jag lite svårt att redogöra för. Ja, det finns många sätt att finansiera. Vi ska väl inte spekulera i alla just nu. Men det som jag oroar mig mest är också, vi har ju faktiskt grupper inom Fovillebrandsgruppen och en grupp som heter ITP, där vi har fått indikationer på att både företag inte söker så att man kan bredda, vad heter det, tillgängligheten för mediciner, men framförallt också att processen är väldigt försvårad för att kunna få ett godkännande. Och vi vet att många patienter lider ute i våra bygder här för att man får inte tillräckligt bra vård på sin hemort. För man är ofta inte knuten till en specialist. Alltså, hur kan vi som patientorganisation och hur kan ni som organisationer ta ansvar för att patienten ska få ett bättre liv? Och hur kan vi göra så att det blir lättare att de här blir tillgängliga, tänker jag. Har ni något tips till oss? Hur ska vi påverka i företag och hur kan vi påverka industrin till att jobba bättre med att få den tillgänglig? Nej, men spontant så tänker jag mycket av det här är vad jag uppfattar ändå förmånsläkemedel och där är det ju ändå företagen som måste ta initiativet och ansöka om förmån. Och det råder ju inte vi över. Och där tänker jag att det är ju vad ska man säga, som jag är ju läkare i botten och hematolog och har ibland varit frustrerad över att
Vi tycker att ett läkemedel kanske är godkänt på en viss indikation och vi ser att det finns en nytta på en annan indikation, men företaget har faktiskt inte ansökt om förmån där av olika skäl. Så att det där tänker jag att man både som profession och ni som förbund också kan ha en dialog med företaget. Här ser vi ett glapp. Här undrar vi varför ni inte söker förmån. Och sen jobbar vi jobbar ju ständigt med nu om man då inte tar förmånsläkemedel utan de här andra klinikläkemedlen. Vi försöker ständigt utveckla våra processer för att de ska vi har inget intresse av att vara långsamma så att säga. Nu tar det tid ibland, eller ofta i alla fall av olika skäl, men det ligger ju inte i sakens, vi har ingen vinst i att det är långsamt. Vi vill ju processa de här så bra som möjligt och tillgängliggöra läkemedel. Och där samarbetar vi både med TLV och med företagen i olika delar av de här processerna för att få det så bra som möjligt. Jag har en fråga om SKR faktiskt. De är inte här just nu, men hur hanterar ni era, alltså när företagen ska prata med någon, de går och pratar med regionerna direkt, eller hur? Eller pratar de, ja det gör de, va? De så att säga, det blir en prissättning centralt, men sen så förhandlar varje företag med varje region. Nej, vi har inte när det gäller de nya läkemedlen. Då har vi en gemensam förhandling. Ja, okej. Men rent formellt så blir det ändå att varje region måste skriva på avtalet. Men Ja. förhandlingen sker regiongemensamt. Okej. Tack. Det är samma som gäller då för de förmånsläkemedel där man genomför förhandlingar också. Där är det samma sak där, att vi genomför det regiongemensamt där. Då ska jag ställa sista frågan innan Anders ska summera lite grann. Så undrar jag, när tror ni att ni har ett system på plats när det gäller sådana här avancerade behandlingsterapier? Och lite det Åsa var inne på, att det är ju på gång med, även om vi får kalla dem traditionella mediciner, men som är också otroligt avancerade, som också säkert kommer att ha. När har man plats för den här typen av system? Så. Och när tror ni att kommer det finnas möjlighet till genterapi i Sverige bland annat? Så det är flera frågor i ett. Jag skulle säga att vi har ju liksom strukturerna och systemen och arbetssätten på plats liksom för att kunna hantera den här typen av situationer. Och det gör vi ju löpande också. Sen är det ju också, sen är det ju aspekter som som från det offentliga hållet inte styr över, till exempel att företagen behöver själva välja om de ska ansöka till TLV. Företagen väljer också själva hur de prissätter läkemedlen. Och sen så kan ju vi från vårt håll liksom då säkerställa liksom att det finns liksom det rimliga, liksom att vi har metoder för att utvärdera dem utifrån hälsoekonomin. Att det finns förutsättningar för förhandlingar om det behövs och så vidare. Vad har man för handlingstid på de här då? Man har 180 dagar annars. Om jag inte helt har fel. Nej, ja, men på förmånsläkemedel då så behöver förhandlingarna ske inom ramen för TLVs utredningstid som är då 180 dagar. Så att förhandlingarna behöver ske liksom parallellt, delvis parallellt med vår utredning. Så det sker ju då inom 180 dagar. Så det är det. Jag vill lyfta in en grej, för ibland så säger man att Sverige är sena på bollen, att det är sen tillgänglighet liksom i Sverige. Och det kan finnas mycket, och det beror lite på hur man räknar, liksom, om man kommer fram till det. Men en styrka som vi har i svenska systemet är när det väl finns en rekommendation från NT-rådet eller ett förmånsbeslut från TLV, så är det tillgängligt till alla. Det är en bred tillgänglighet då för de patienter som behöver det. Och det är verkligen någonting som är en styrka som vi ska vara väldigt glada och stolta över. Sen finns det, ja, det som du lyfte om som vissa undantag där, men det kan finnas förklaringar då, till exempel att företaget inte söker och så, men som vårt system från det offentliga liksom ger goda förutsättningar för en bred tillgänglighet när det väl finns en rekommendation i slut. Ja, jag är rädd att tiden är nog ute för den här timmen. Lite drygt. Men oerhört stort tack till er, Anna och Åsa, för att ni ställde upp här och att vi har fått en väldigt bra genomgång och presentation och kanske lite belysning på områden som vi inte tidigare har sett på i de här två tidigare träffarna. Och med det så vill jag väl egentligen bara säga tack och ha det så bra. Så Tack så får vi mycket.
Tack så mycket Sen själva. lägger vi ut den här inspelningen sen på webben, eller hur, Therese? Ja, det stämmer. Så. Och vi får också klappar här att deltagarna tyckte att det var väldigt bra och hjärtan också. Så att vi är väldigt glada att ni har varit med oss alla. Spännande. Tack så hemskt mycket. Okej, ha det Hej bra. då.